Har du brottats med hur man skriver dialoger på rätt sätt om man ska använda citationstecken? Då slipper du fundera mer för det är exakt vad vi ska gå igenom i detta, det första avsnittet på vår nya programserie tipset, där vi varje tisdag tar upp en liten detalj från utgivningsprocessen och klargör vad det är som gäller. Idag ska vi alltså prata om hur man skriver dialog med citationstecken. Och först och främst, det heter alltså citationstecken och inget annat. Man hör ibland citattecken, situationstecken, dubbelfnuttar och lite andra olika grejer. Men det korrekta namnet på de här böjda korta strecken som påvisar ett citat är alltså citationstecken. Och de ser ut så här. Eller så här. Eller så här. Men de ser inte ut så här. Eller så här. Eller definitivt inte så här såklart. I svenska språket använder vi oss alltså av samma tecken både före och efter meningen. I andra språk, engelskan till exempel, så har man ett tecken före citatet och ett tecken efter citatet. De är lite olika, ibland är de en upp till, en ned till, ibland är de vända åt olika håll. Men oavsett vad, i Sverige använder vi oss alltså av samma tecken både före och efter. Så det är det enda man behöver komma ihåg. Och det är någonting man också kan gå igenom noga i manuset när man är färdig och kolla så att det verkligen är så. Då så, då är vi alla överens om vad som är vad och vad det är vi pratar om och då återstår det ju bara att ta reda på hur de ska användas. Och för att vara på den helt säkra sidan så tog jag hjälp av Mikaela Gester på Textvärt som arbetar professionellt med korrekturläsning och eh, annan språkbearbetning. Och hon har bekräftat att det jag säger i det här avsnittet stämmer väl överens med hennes uppfattning och även det man kan läsa om i boken Svenska skrivregler som hon varmt rekommenderar att varje författare skaffa sig ett exemplar av. Där finns det mycket klokt att läsa om. Länk till Textvärt hittar du i programinfon här nedanför om du vill stifta bekantskap med Mikaelas tjänster. Dialoger i en bok, det vill säga stycken där en eller flera personer pratar, skrivs oftast på ett av två olika sätt. Antingen med talstreck eller med citationstecken. Och I det här avsnittet ska vi endast prata om det sistnämnda, det vill säga hur man skriver dialoger med citationstecken. Det råder en del förvirring kring hur man ska placera kommatecken, punkter, frågetecken och så vidare. Så låt oss därför titta på en fiktiv dialog, så ska vi se hur det ska vara. Jag är hungrig, sa Johan. Varför är du hungrig? Stina höjde på ögonbrynen. För att jag inte ätit på en vecka. Då borde du kanske äta lite, påpekade Stina. Ja, kanske, svarade Johan och gick ut och bredde en macka. Hur tänkte du där? frågade Stina. Vem vet, fick Johan ur sig mellan tuggorna. Väldigt spännande dialog. Men det här visar ett antal saker. För det första. Kommatecken ska alltså alltid placeras efter citationstecknet i en dialog, som exemplet visar i första raden här. ”Jag är hungrig” är ju inneslutet av citationstecken. Därefter kommatecken, mellanslag, sa Johan. En punkt ska placeras innan citationstecknet om meningen bär sig själv. och Det ser vi exempel på i tredje meningen uppifrån. För att jag inte har ätit på en vecka, punkt. Där ser att punkten hamnar innanför citationstecknet. Däremot ska punkten komma efter citationstecknet om citatet är en del av en annan mening. Nu har jag inget exempel på det just här, men om citatet utgör en del, kanske slutet, då, på en annan mening, då ska punkten komma efter citationstecknet eftersom punkten är en avslutning på hela den meningen där citatet bara är en del av den. Man har aldrig kommatecken efter citationstecknet om man innan citationstecknet, det vill säga i slutet på meningen som står där inne, har ett frågetecken, ett utropstecken eller tre punkter. Okej, okay, stopp, stopp, stopp nu. Det där stämmer ju inte riktigt. Efter tre punkter ska man visst ha kommatecken, men däremot är det ofta man inte har det av rent estetiska skäl. Så bortse från just de tre punkterna här och fokusera istället på frågetecken och utropstecken, för det är det som är det intressanta här. Sådär, då kan vi fortsätta. Detta ser vi exempel på i den tredje meningen från slutet, där det står JA KANSKE. Svarade Johan. Alltså, inget kommatecken i de fallen. Och Sen är det också så att man skriver aldrig frågade, undrade etc. efter en dialog där man har ett frågetecken, för det blir nämligen kaka på kaka. Man kan ju bli lite frestad att skriva ”Varför är du så hungrig?”, ”Frågade Stina?” och då har man både frågade och frågetecknet. Men det är alltså inte så man ska göra enligt skrivreglerna. Utan då väljer man att antingen ha ett frågetecken i själva dialogen i citatet eller så har man inte det och skriver kommatecken, frågade och vem det nu var som frågade det. Svårare än så här är det faktiskt inte. Det här ger exakt svar på de olika varianter som finns och med hjälp av de här exemplen som finns här så kan du enkelt skriva vilka dialoger som helst med citationstecken. Var noga med var mellanslagen hamnar. Det ska inte vara mellanslag efter det första citationstecknet innan meningen börjar. så att säga, Utan det är citationstecken och sen börjar man direkt nästa tecken skriva. Man ska inte ha mellanslag mellan så säga, sista ordet eller sista tecknet eller sista... Även om det är punkt, frågetecken det bara är en bokstav. Och den avslutande citationstecknet. Inga mellanslag där. Det enda mellanslaget som kommer efter kommatecknet som i sin tur kommer efter citationstecknet. Det är inte så himla lätt att prata om det här. Det är alltså lättare att visa. Därför får ni de här texterna på skärmen nu samtidigt som jag pratar. Förhoppningsvis blir det lite mer lättförståeligt. Och Det var det, det första avsnittet av tipset. Nu vet ni allt om hur man använder citationstecken när man ska skriva dialoger. Jag hoppas att det här varit nyttigt för er och jag hoppas att vi ses igen nästa tisdag eller i någon annan film som vi ger ut rörande bokutgivning och bokproduktion. Ha det bra till nästa gång. Hejdå!